Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Evil Genius 2. Evil Genius 1, det kom för 17 år sedan och det har jag spelat på min kanal. Men nu är det tvåan och jag är hypad för det här. Vi ska börja med en kampanj med en kille här som heter Maximilian, en ond liten kille. Man är en ond liten kille och man ska förstöra lite för agenter och så vidare. Vi får se sen, man ska bygga bas och så vidare. Förutom den så har vi Red Ivan, Salika och Emma. Vi börjar med Maximilian som sagt och så ska vi... bygga en bas. Jag tror det blir bra. Rock'n'roll. Jag är så taggad. Nja. Det är vår hemliga bas. Det är vårt fotfolk. Och där är vi. Ett ont geni. Hallå så. Okay. Use the camera controls to move the camera around First, your lair. Yes, please. Now use the rotate controls to rotate the camera. Yes, box. You can use the zoom controls to zoom in and out. Roger. Use the tilt controls to tilt your camera. Yes. Oh, but here it. Okay. Your lair will be much more impressive once it has more rooms. Roger. Open the build menu. I open the build menu. You vault. Need a place to store your gold. Select okay. The vault icon. Okay, gold items. Gold pallets will increase the amount of gold you can keep in your lair. Pop. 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 En dörr kanske? Jag sa. En dörr kanske? Jag ska den sista först innan, okej. Okay. Åh nu, en dörr kanske! Så. Confirm! Så, då kommer de här, oh. Hallå, så. Kan jag få... Ja, ja. Så då gräver de ett valv här åt mig. Mina små minions. Och här har vi... What is it now? Work harder! Evil minds think alike. Evil minds think alike, yes indeed, msha. Okej, det som är här då, det är att vi är på den här tropiska finan. Här är, som jag förstår, ett kasino. Kasinot är en front som vi kan använda för att låtsas att här är inget konstigt. Och sen bakom allting så har vi massa ondska och grejer och det gillar vi ju. Så nu ska vi vänta på att de ska installera en dörr här, va? Ursäkta mig, vad är dörren? Där är dörren. Boom. Akta to sena där. Det är okej så här. Baracker. Vi bygger baracker. Tack så mycket. När vi har byggt den där så behöver vi items. Typ R? Ja då. Boop. Bra, då har ni lite sängar där. Ursäkta. Boof. Thank you. It controls. You both have calls, items that need to be placed next to beds on the other side of the barracks. Oh. Doors can set igång mina små smuttingar. They always need a gap. The systems menu, okay? There had to be that. Objectives will help pave the way to world yes, domination. Yes, yes, yes. Okay, optional. Optional objectives will give you small oh, frequent thank challenges. You. Thank you. Collect intelligent. Yeah, yeah, yeah. Totally. Much less intelligent. So pass. Build a mess hall. Puff. Så får de mat. Ska inte vara dörr här, okej. Okay. Basic foods from rumbling. Construct lockers in the barracks, okej. Okay. Och det är så här, varje gubbe har sin egna stats. Så att vi har, tror jag, kanske kan kolla det sen, I don't know. Jag har lite tutorial. Items. Vi behöver ett par skåp här. Så, varsågod. Vi har två lockers dessutom. Kan vi... Okej, okay, här har vi skåp. Poff, tack så. Confirm. Hörbidö. Nu ska vi se, worker. Hörman 3A, kan vi döpa om dem på något sätt? En cat person.
Och han gillar att slåss. Okej, okay, så att alla har en liten person och så vidare. Som de kan personlighet. Construct basic food counts, ja. Det håller vi på med. Construct lockers in barracks. Det håller vi på. Och då kommer de att hämta... Ursäkta. New main objective. Jag har ingen power. Oh nej. It seems we're low on power. Let's fix that before continuing. Ja. Build space for a power station. You can place this where you like, but be careful, as it will be a tempting target for enemy agents. Roger. Vi bygger väl den här då. Power station, jättebra. Vi har 4 stycken så här. För dörr. Power station. Generators power. Hör du fjanten, sluten. Get to work. Ha den fasta skotan. Ja. De är lite effektiva här då. Snälla. Thank you. Main objective. Construct generator. Jag kan sätta in lampor och skit nu om jag vill. Det är kul. Vad gör det för något ens? Hur går det med strömmen? Jag håller på att dekorera här så länge. We got light. Agents lie in body bags on the floor, causing minions to lose morale if they get too close. Build an incinerator in your power station to dispose of them. Okay. Incinerator. Och det är för att bränna agenter som kommer hit och försöker hitta på strul. New main objective available. Okej. Open the character selection panel. Okej. Very well. Very well. Ja, nu är det här. Vad gör du då? New main objective available. You need a control room to send minions into the world. Okej, okay, ett control room. Let's lay down a plan for one. Yes. Radio repeaters provide broadcast strength, allowing us to maintain criminal networks across the globe. Så, nu bygger vi ett kontrollrum och då kan vi skicka ut våra gubbar sen på lite uppdrag för att samla mer pengar och skatter och grejer. For now, let's just infiltrate a little bit. När får vi det här då? Vi behöver 2 mer minions, okej? Okay? Hur hyr vi dem då? Alltså. Worker. I need 2 worker. Hire now. 1. Det var mer skåp. Men det är bara skåpmål för mig. Så nu har de lunch i alla fall, det är trevligt. Och lite relax område och så, mycket trevligt. Mycket trevligt. Hur går det med min radio? Mr. Radio is coming. Gracias. Head to the world stage. Du får vänta lite. Ja. Ska se här, vad hade vi här? Sätter vi en extra dörr här som lite skydd. Dekor. Kolla här, vad har vi här då? En trasig toalett. Alltid. Drömt av en trasig toalett. Okej, okay, men det är lite så här skit och grejer som man kan ha där i alla fall. Det är lite. Complete. Thank you. Thank you very much. Kan jag få se mina objektivs? Korrekt reward. Construct additional radio repeater. Yes, sir. Construct.
Come on, Shusan. Items. Radio repeater, please. Confirm. Now, go to the world stage. Okay. Each of the highlighted regions is an Hammer, det är Sovjet typ. Patriot, USA. Det borde egentligen, ja, skitsamma. Anvil, Saber och Smash. Börja bråka lite här kanske. Scout. You can speed things up by selecting fast forward at any time. Och råkar de hit och scoutar och ser om Once finns det en uppdrag vi kan göra. Use our criminal network to run schemes in this region. Är det våran båt där? Jag vet inte. Okej. Okay. Ja, men hit sa jag att jag skulle ju. Anyway. Thank you. Establish criminal network. Yes. Här kommer vi. Brum. Bygger upp ett litet nätverk och här är deras tjosanhejsan. Ska vi se vad vi kan hitta på. Och. I'm all packed, boss. We'll travel to the world and okay, run nu ska vi se. Launch scheme. Okay. 5000 spänn. Yes. Kör. New main objective. Och då händer det. Samtidigt ska vi se vad som händer här. Här har vi en ett fängelse. Jag känner att jag skulle vilja få reda på hur jag tar till fånga agenter också innan jag bygger ett fängelse. Okej. Okay. Ny generator. Okej. Okay. New main objective available. Science. Where we're going, we don't need roads. Head to the world stage to okay. recruit a scientist. Your new scientist. Okej, okay, nu är forskare, men först that we can use a training room to teach our slack-jawed minions how to do specialist jobs. Get one built and you can find out for sure. Okej. Okay. Ska vi göra en liten skola någonstans? Får jag säga en... Så vi använder det här. Vi ser... Puff! En liten dörr. Hallå, jag vill be en dörr här! Jag vill bygga... Det är en jävla korridor först då! Minions, build faster, build harder, build scooter. You need to learn something new every day. Ja, där är vi scientisten i alla fall. Zalmajin. Come on now. This is very fake toilet. I'm so evil. New main objective so, available. Now we can start. With the correct training furniture built in your training room, you can request that your minions train to become specialists. Head to the minion training screen to request training of some new scientists. So. Your workers will start to train automatically. They'll learn faster if another minion is able to teach them. Så då springer den här och lär den här att bli silenter. Silenter. Scientist! Complete one scheme, but I'm working on it. 53%. New main objective available. Your minions will need somewhere to perform their research. Plan a laboratory. A laboratory, of course. I will plan a laboratory. Not enough gold to complete this construction. Ah, sheesh. Fixa guld då. Destroy the wall. I say destroy it. This one seems complete, yes? Come on, my children, do it faster. Yeah.
Hurry up, please. We don't have all day. Abolical opportunities. Club rack. Choose any research Stun project club. And set Henchman your scientists researching it. I need more gold. And I am... I like gold. Laser doors. Kapacitator. New optional objective. Ja, det tycker jag är bra. Begin! Traps! I want traps. Det är jättemycket jag vill göra här. What? For that? I need a gold. And? Power! We need more power! To complete this construction. I know we don't have gold, but get gold! Here's gold. Hurry up, it's gold! I need it. I want it. Ja, kära tittare, vad tycker ni om det här nu? Är det någonting ni vill se mer av? Nu är det ju tutorial och så vidare, så har man inte lika mycket frihet. Men man måste börja någonstans, eller hur? Tyckte ni om det här? Glöm inte att tumma upp klippet. Prenumerera gärna om du inte redan gör det. Och vi ses i eftermiddag, och då... Blir det Hitman. Ha det gott nu. Hej då.